Får du åka med badbyxorna, Melvin, tror du? Gör det? Det står stopp! Oj! Det var inte så bra byxor det där att åka. Har du åkt där, ja? Åkt där. Igen? Modig du. Modig förutom när det gäller att bada sig. Bada i Medelhavet har gått bra, men poolen är ju iskall. Det är klart solen har inte varit framme så jättemycket. Nämen, vem är det som bankar? Melvin? Är det roligt på Kreta? Melvin, Leo, Kutsur i Dakis. Är det roligt på Kreta? Är det roligt på Kreta, frågar mamma dig. Ska du åka nu? Peter fastnat. Lägg av, jag filmar. Ja, Melvin kan. Melvin kan. Ja, du ser. Ska du åka? Går det bra, tror du? Åka.